Herr talman, ett luftslott kan definieras som fantastiska och storslagna drömmar utan grund i verkligheten. Och det beskriver ganska väl den samlade sjuklövern, delvis representerad här framför mig, som har skapat det när det gäller det mångkulturella massinvandringssamhället. Och jag tror faktiskt att de flesta av er innerst inne förstår att det här luftslottet nu har rämnat och att ni har orsakat en katastrof för Sverige. Det kan vi se på våra kommuner om inte annat. Visst, ni hänger kvar vid fina formuleringar som allas lika värde, som har noll och inget att göra med vilken invandringspolitik vi får eller bör föra. Och visst, ni vill behålla era välbetalda jobb, era fina positioner, ert sociala liv. Och visst, ni har under decennier nu målat in i ett hörn som det är svårt att ta sig ut ur. Men jag tror att många av er ändå inser någonstans vad det är ni har gjort. Och när Reinfeldt tvingades erkänna de omfattande kostnaderna för massinvandringen så berörde han bara en del av problemet. Kanske ännu mer centralt i långa loppet är det faktum att massinvandring och mångkultur urholkar det som håller samhället samman. Det som kallas sociala kapitalet eller tilliten. Länder med hög tillit har i regel en stabil demokrati, stark ekonomi, god folkhälsa, låg korruption, låg brottslighet samt en hög nivå av jämlikhet och jämställdhet. I de nordiska länderna är tilliten extremt hög. Vi har utmärkt oss jämfört med andra länder. Lars Trägård, som är professor i historia vid Ersta Sköndal högskola, har ägnat mycket tid åt att forska om den svenska och den nordiska tilliten. Han säger att den svenska tilliten underlätts av att befolkningen varit homogen. Jag vet att ni inte gillar att höra det, men det är inte desto mindre sant. Och min rekommendation är att acceptera det här faktumet istället för att förneka det som ni gjort med mycket annat in absurdum. I forskningsrapporten Den svala svenska tilliten visade följande. Kommuner med minst lokalsamhällestillit utmärks av större ekonomiska klyftor och stor andel utrikesfödda. Citat, våra resultat visar att individer som bor i områden med mångfald har lägre lokalsamhällestillit, skriver de. Det här samhället är mycket starkt och finns kvar även efter kontroll, och lyssna nu, även efter kontroll av socioekonomiska faktorer. Den svenska tilliten är inte något som kom med välfärdssamhället Socialdemokraterna, om ni tror det. Den har bestått i 1000 år. Och ni har på en generation börjat montera ner den enligt undersökningar som visar att tilliten börjar minska i det här landet. Och internationell forskning visar exakt samma sak, om ni hade bemödat er om att läsa den. Robert Putnam kom fram till att människor blir till sköldpaddor i mångkulturella samhällen. Den allmänna tilliten, gemenskapen, solidariteten och samhällsengagemanget minskar. Jordahl och Gustafsson 2006, en studie som visar ett klart negativt samband mellan mångkultur och tillit även i Sverige. Professor Vernon Bogdanov skriver att det går att hävda att känslan av samhörighet beror på hur homogent ett samhälle är. Professor Costa och Kahn gjorde en metaanalys som sammanfattar 15 forskningsrapporter som alla kommer till slutsatsen att mer homogena samhällen skapar högre nivåer av socialt kapital. Det som binder ett samhälle samman, det som gör att man vill betala skatt och hjälpa de andra. Så inte nog med att ni kastar enorma mängder pengar på massinvandringen idag som går ut över allting annat. Samtidigt monterar ni nu ner en ytterst ömtålig och 1000-årig svensk kultur som lagt grunden för hela det fantastiska och framgångsrika Sverige. Svenskarnas tillit, gemenskap och socialt kapital. Och det kommer historien döma er extremt hårt för. Tack. Islamofobi. Herr talman. Islamofobi är ett begrepp som åsyftar hat, rasism och fördomar gentemot muslimer. I den värsta formen så återspeglas det här genom hatbrott, religiös förföljelse, diskriminering, men annars genom kulturrasistiska generaliseringar kring muslimers kulturella särdrag, som ni kallar det. Men som ett parti som nu har deklarerat att ni har noll tolerans mot rasism så är jag väldigt nyfiken på vad Sverigedemokraterna har för ett antirasistiskt politik och hur ni ska bekämpa islamofobi i samhället. Kent Ekeroth. Vi ser inte islamofobi som det kallas. Fobi är en ogrundad rädsla för någonting som är ett stort problem i samhället. Vi ser ett stort problem och ett problem som breder ut sig allt mer i samhället. Det är svenskfientligheten som etablerar sig i våra skolor, även till och med på regeringsnivå. Vi har haft
Mona Sahlin, och vi har haft Fredrik Reinfeldt och andra som kallat det ursvenska barbariet, och Mona Sahlin har hånat svensk kultur och säger att det är jättelöjligt och fjantigt. På våra skolor, jag vet i valet och tidigare val när jag varit där, när jag själv gått på skolorna, så är det en utbredd svenskfientlighet som är det absolut största problemet idag. Där folk utsatts i sitt eget land för att de är svenska av invandrargrupper. Och om man ska göra någonting, det finns otaliga antirasistiska, anti-islamofobiska satsningar i det här landet. Om det är någonting som behöver göras i det här landet så är det satsningar mot svenskfientligheten, mot de här invandrargrupper som kommer hit med ett enormt förakt för det land de har kommit till och för det folk som har skapat det. Det är där vi borde sätta in insatserna.